att börja röra på er. Vi står antagligen nära människor som vi känner sedan innan och nära tankar som vi hört sedan innan. Och jag tänker att det som är riktig demokrati är att vi lyssnar på varandra och lär av varandra. Så börja röra på er runt på torget. Kliv runt lite. Hitta nya människor, hitta nya ansikten, nya tankar. Och stopp! Hitta nu fem personer. Bilda grupper om fem som hämtar papper. Vi delar gärna ut till er. Papperna finns för att ni ska skriva upp de tankar som finns i gruppen. Okej. Okay. Nu vill jag också att ni i varje grupp bestämmer på en person som skriver upp vad gruppen tänker. Och en form för att höra vad alla säger i gruppen och alla som alla ska ta på är att ni pratar en i taget. Så att det går runt på alla grupper på tala och när den personen talar så lyssnar de andra. Nyfiken och uppmärksam. System where the upper class is constantly oppressing the working class in the capitalist system. Because big business has no place in politics. We want to be governed by democracy. We want to control our own society. We don't want to be controlled by profits or big business. Jag tycker det är viktigt att vi fokuserar på att starta en kollektiv kamp som inte bara går ut på att revolutionera oss själva inifrån, utan även tänka på rent konkreta orättvisor som vi kan förändra som finns i samhället. Bara en grej, ta ut dina pengar från din bank liksom. Mejlbomba bankdirektörerna. Fredlig ockupation utanför bankerna. Kontoren liksom. För att, alltså, grejen är att det är kriminellt att råna en bank utifrån. Men det gör ingenting om du gör det inifrån, för då får du bonus liksom. Vi skrev mer skomakerier och annat, att när någonting går sönder så slänger man det. Istället vill vi ha mer ställen, kanske komma tillbaka till så här, skräddare och personer som lagar grejer istället för att man ska köpa nytt. Mer torgmöten, aktivism och direktdemokrati, mer möjligheter att säga vad man tycker och vill och mer aktivism i vardagen och att, den är mer, att det är aktivism är tillgänglig för alla. Då tar jag de sista här också. Att alla jobbar mindre och att alla får jobb. Att inte ha 8 timmars arbetsdag. Och volontärjobb som är inbyggt i systemet. Att istället för att betala något med pengar kanske man kan göra någonting för samhället istället. Det var allt från oss. Tack. Jag är övertygad om att om du pratar med människor som går runt här så kommer de också dela våra värderingar i grunden. Men frågan är bara hur vi ska få hit dem och hur vi ska mobilisera oss för att verkligen kunna åstadkomma en riktig förändring. Våga byta saker med varandra. Vi måste skapa nätverk med varandra så att vi kan se vem som har det som vi behöver och erbjuda vad vi har till andra utan de här kapitalistiska mellanhänderna. Vi vill få bort storföretagens vinstintresse. De ska inte ligga emellan oss. Vi måste våga byta saker utan att det är pengar inblandade. Hej, jag heter Mattias. Jag är människa. Inte kvinna, inte man, människa. Jag är både och. Det gäller att vi tänker inte antingen eller. Inte polarisera. Alla tillsammans. Genom att ena 99,1% så blir vi 100%. Så vi får inte polarisera oss bara bort och glömma att vi måste förena oss tillsammans 99% och den sista 1%. Vi är alla människor. Eller hur? Vi måste börja dela
där resurserna lika. Vi måste börja göra det. Börja med er själva liksom. Det börjar här inne. Var den förändringen ni vill se i världen. Det går inte att ni går och klagar på andra så att de är giriga. När ni fortfarande har girigheten inom er själva. Det går inte att vi avmilitariserar världen. Ifall vi fortfarande har ilskan inom oss själva. Ni måste vara den förändringen ni vill se i världen. Bli mer kärleksfulla. Ta in någon som är behövande. Det är så det börjar. Vi ändrar systemet inifrån och ut. Vi är de som arbetar på alla företag. Vi är de som ger dem makten. Okej? Demokratin är bra, men det kräver engagemang. Det kräver inte bara att vi går och röstar var fjärde år. Det kräver att vi utbildar oss. Det kräver att vi informerar oss. Det kräver att vi blir mer upplysta människor. Vad fan, vi är samma familj, en och samma medvetande. Vi tillhör allihopa en och samma, och den smärta som känns i Afrika när de ligger och svälter i Sudan. Just nu, idag, ligger folk och svälter till döds i Sudan, i massor. Och så dör han som äger Macintosh, och då bryr sig alla. Men de ligger och svälter.